11.49, beräkna utan räknare, står här. Så har vi A. Så har vi 2 multiplicerar med 0,3, adderar med 0,2. Prioriteringsregel, så 2 stycken 0,3 är 0,6, adderar med 0,2. Så har vi 6 plus 2 är 8. Så vi tittar på B. Så har vi 3 multiplicerar med 0,7, subtraherar med 0,4. Prioriteringsregeln, så 3 multiplicerar med 0,7 är 0, eller förlåt, inte 0, mer, det ska vara 2,1. Och så tänk på att det är 0,7, det är nästan 1, så det måste vara mer än 2 i svaret därför 3. Så 7 gånger 3 är 21, men ni vet att ni har bara en decimal. Det är därför att vi behåller en decimal. Så det är 0,4. Så har vi, vad blir det? 1, så det är 4 är 7. Det måste vara 1,7. Titta på C. Vad säger C? 2 multiplicerar med. Vi ska bara ta bort. Multiplicerar med 0,3. Subtraherar med 0,02 den här gången. Prioritering fortfarande. Så 0,6. En decimal behåller vi som sagt. Minus 0,02. Så har vi 60 där istället. Så har vi 8. De pratar för mycket där nu. Sen blir 5. 0,58. För de som känner sig mer bekväma för vertikal. Så jag gör det här också. Så det är 8. Alltså låna 10. Och den här är 5. Det är 5, så det här är 58, 0,58. Då tar vi D. Vad säger D? 2 multiplicerar med 0,5. Subtraherar med 0,05. Prioriteringsregel. 2 stycken 0,5, alltså det blir en hel. 1, säger vi. Subtraherar med 0,05. Men jag har 2 decimaler där, så jag skulle vilja sätta in 2 decimaler där också. Så ser jag att det är 5,90. Och det blir ska vara 0,95. Vertikal, så 1,00. Så det här med 0,05. Så har jag 5, lånar ut. Där, så har vi 10. Sen den här blev 9 då. Och den här blev 0. Då har vi 0,95 istället.